Schwarzwald, en tårta som heter Schwarzwald. Visste ni att den tårtan är döpt efter det här området vi åker igenom nu? Det här är nämligen Schwarzwaldberget. Det är en stor bergskedja och den ligger i området Baden-Württemberg. Högsta berget på den här bergskedjan är 1493 meter. Och vi kommer väl färdas på ungefär 700 meters höjd tror jag. Att vi nu färdas så högt upp, det kommer vi lägga märke till lite längre fram i dagens episod. Ja, det blir alltså ett rejält väderomslag och det är klart, det är ju så när man kommer upp på de här höjderna. Rätt vad det är så kan det börja snöa i april månad. Häng med nu så får ni se. En himla fin väg alltså. Jättefin väg. Bred och fin. Ja, 2 filer uppför. Och det här är skogen. Ja, gud, ja, vad konstigt. Ja, märkligt det säkert. Det är när de har skövlat skog så har de Gjort. kör där. Ja. Oj, kolla här kommer det tradarna runt här. Ja, Attention står det. 10 kilometer står det. Ja, Långtradare. man ska... Den är skarp den här kurvan. Mm. Det var liksom som en bubbla runt nästan helt. Ja, vi kör över den andra nästan nu. Nästan mer än 180. Ja, bara som en ögla eller vad man ska säga. Ja, det är lite roligt att få köra åt andra håll också faktiskt. På våren. Mm. Det var ju något ställe som jag hittade, stod att det var på 600 meters höjd ungefär, så det är väl uppe på den här åsen vi åker på. Det är mesigt. Se om det står någonstans så högt vi är. 16 kilometer. Det är långt att vänta om man är kissad. Alemannisch. Det är mycket tung trafik här. Det får det bubblar över. Ja, nu är vi nog uppe på 600. 31 heter vägen som jag färdas på och det är den här serpentinvägen. Ni ser här. Om jag nu uttalar rätt vet jag inte. Krausfelsenkurve heter det här området där den vägen gick då. Villingen, Schwenningen. Nu är vi uppe. Och 6 kilometer kvar till en ställplats där vi ska tumla och tanka vatten. 22,59. Kostar diesel igen. Ja. Men nu står det nog i fel fil va? Ja, här hamnar vi på en ställplats som låg vid en järnvägsknutpunkt. Och den var väldigt dyr, kommer jag ihåg den ställplatsen. Men här fanns möjlighet till att tumma gråvatten, toalett och tanka färskvatten och det gjorde vi. Hästar. Rejäla staketer. Står att det är en slottspark. Det är något som ser ut som ett slott där uppe. Jag tyckte det såg ut som en kyrka. Ja, det kanske var en kyrka. Ja, vi kollade in en ställplats på Park for Night och den var ju gratis tydligen. Och det var på vägen när vi körde så att vinst och förlust sa vi åker in och kollar. Det ska tydligen finnas möjlighet till ström om man vill ha det. Men den var gratis och det kändes alldeles utmärkt. Här är det va? Nej, rakt fram står det på bilen. Oj, vilken konstig bulle.
Ja, det kan inte vara en rondell för det går inte att köra då. Nej. Om 200 meter, sväng höger, sen sväng vänster. Det står några husbilar här. Det är till och med vatten här. Nej, det kanske Sväng höger, sen sväng vänster. Här står det information. Ja, men då har vi ju kommit fram till Donaueschingen. Kanske det heter Donaueschingen. Faktum var att vi skulle passera här och så slog jag på Park for Night samtidigt som vi åkte. Och så kan man ju trycka på en knapp som talar om var du är och så ser man exakt var man åker i Park for Night. Och då såg jag det här Donaueschingen och där fanns det en parkering. En gratisparkering med ström. Och så fanns det en ställplats och en privat ställplats också. Jag tänkte då åker vi in och kollar där. Och här var ju faktiskt väldigt lummigt. Stora träd och lugnt och en liten älv som rinner här nere med bävervarning. Där har de gjort bäverhotell och grejer där. Så här kan man nog kolla på lite bävrar och grejer. Och så var det en fin vad heter det? Koloniträdgård där borta. Eller kolonilotter. Jättefint. Så nu ska vi ha en kolonilott. Ja, och jag blev gösugen på en kolonilott när jag såg det för de var så jädra fina. Tänk vad perfekt att ha en kolonilott som man bor i hela sommaren och sen så åker man ut och åker husbil på vinter. Är det någon som har så kanske? Ja, det är säkert, finns säkert någon som har så där ute. I sådana fall kan ni skriva om det är bra. Vad heter det? Kan man odla grönsaker och lite sånt där på sommaren? Det är ju skitskoj. Så nu stannar vi här i natt. Och här fanns det ström. Jag tycker det här är ett fantastiskt koncept som vissa städer bjuder på. Gratis ställplats och så finns det en stolpe. Här finns 8 eluttag. Och så väljer du vilket eluttag du vill ha. Så lägger du på pengar och så får du ström till din bil. Det kostar ingenting att stå här men strömmen kostar 1 euro per kilowatt. Det kan man ju tycka är lite dyrt. Men om man inte betalar något för ställplatser då kan man ju lägga på några euro för att få ström. Speciellt om det då kanske är kallt på natten. Då kan det vara gött att ha på lite ström då om man nu vill spara gasol eller vad man nu gör då. Eller som när jag sitter och redigerar, det drar ju mycket ström så. Ja men det var jättekäckt. Så här ser dagens lunch ut. 2 Lidl-korvar som jag tycker är väldigt goda. Och så lite sparad spaghetti, lite tomater och ketchup senare. Mitt inne i staden här så ligger det ett bryggeri, ett ölbryggeri, Fürstenberg bland annat. Och Hopfner och Riegler tror jag har smakat på förut faktiskt. Carola hon drog full fart med elen upp för den här backen. Så jag är långt efter nu. Jag liksom kollar ju på omgivningen och så lite. Tycker jag man ska göra. Det var en cykelaffär och en musikaffär. Blomsteraffär. Såg du affären där nere? Vi ska där. Ja. Och så uppåt. Nej. Nej. Vilken affär? Den med musikinstrument. Det var en jädra massa musikinstrument. Jag tittar väl inte för jag var intresserad av musiken. Ja, precis. Jo, men den var fräck. Det är en fontän, men den är torr nu. 22 000 bor det i denna staden, sa Carola precis. Den här brunnen har vi letat efter nu. Kört runt hela stan och letat efter. Nu hittar vi den. Fast vi kom på ovansidan. Då kastar man i en peng där så kan man önska sig någonting. Tydligen. Och det här är ett slott. Och så är det slottsparken som är här borta. Och den är jättefin den slottsparken. Vi ska cykla in dit sen. Kyrka tror jag. Och här är den här gubben med oss igen. Jag tror inte jag har varit någonstans nästan där inte han har varit med. Faktiskt. Ja, det fanns
en del grejer i den här staden. Vi åkte förbi ett torg nu med en mega uteservering där de hade glass bland annat. Det satt säkert 150 pers på den uteserveringen. Det är en jättestor park. Otroligt stor park alltså. Ja. En jättefin ankdamm. Ett helt ankhav. Det är många olika fåglar här. Ja, den största ankdamm jag har sett någon gång tror jag. Väldigt fint ordnat. Nu kommer den färska sparrisen upp på tallriken här som vi köpte häromdagen. Med brysselkål och lax och så ska vi ha lite bearnaisesås till det. Lite som inte har någon det. Mm. Bra med såsen. Jag kollar på Park for Night och vi befinner oss i Donaueschingen tror jag detta heter. På vinst och förlust så åkte vi hit för att se om det var något bra här. Det fanns nämligen en sån här blå parkeringsskylt med en liten husbil i. Det är ju en parkering för husbilar som ofta är gratis. Och vi hittade en här. Och jag måste säga det var lite bättre än vad jag hade räknat med. Så att det ångrar vi inte alls att vi åkte hit. Så att det är ett litet tips som man passerar här. Och man känner att nu kan det vara dags att stanna. Åka in till Donaueschingen. Superfin slottspark här inne. Och den här staden som var här var faktiskt trevligare än vad jag trodde. En del fina gator, mycket restauranger och stora uteserveringar och mycket glass och bira och allt sånt där. Så att det är värt att stanna här. Och på sommaren är det väl ändå bättre. Här inne är en flod med massa änder och fåglar och grejer utanför. En koloniträdgård lite längre bort som var lite kul att promenera vid och så. Och så då att man har tillgång till ström. Det kostar pengar strömmen. Men parkeringen å andra sidan gratis. Så jag kan verkligen rekommendera det stället. Nu har vi vaknat upp till en morgon då det blåser ganska kraftigt. Bilen gungar lite grann emellanåt. Solen lyser fortfarande så att så länge den gör det och det inte börjar regna så går det väl bra tycker jag. Nu åker vi vidare till, inte alls långt, till, va? Geisingen tror jag det heter. Jag ligger bara 1,5 mil längre upp och då undrar ni varför åker ni bara 1,5 mil? Men det är nämligen så, vi har 25 mil nu till våran leverantör av husbilen och de ska fixa några saker på husbilen som de inte hann att få till förra gången. Och vi har 6 dagar kvar tills dess, eller 5 eller vad det är. Och det finns ingen mening att åka 25 mil och så stå där och vänta, utan då tar vi korta etapper dit nu då. Det har vi gjort hela tiden kan man säga. Vi fick ju en tid att passa och den har vi följt då sista 2,5-3 veckorna här nu då. Och den ställplatsen som det verkar ser superfin ut. Och ett högt betyg är det på den också. En bra bit över 4, närmare 5 tror jag. Så det ska bli intressant att se vad det är för någonting.
blåser ju så mycket. En Cartago, han har surfbrädan på taket. Ja, en jävla packbox hade han där uppe också. Där. Och där är Malibu, sån har vi tittat på. Han har satt solpanelen ovanpå packboxen, såg du det? Ja. Vad mörkt det är på himlen där borta. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Destination. Och många platser där. Ja, fin plats. Ja, det var fint. På sommar kan jag ställplats. tänka mig att det är ännu finare. Men vi kan tumma här. Mm. Är det här? Ja, det är det. Så har vi gjort det. Ja, vi hoppade den ställplatsen. Det var en jättefin ställplats, men vi kände att 1 mil var för kort att åka idag. Så vi åker vidare till Riedlingen. Riedlingen. Där har vi hittat en gratisplats mitt inne i stan och det såg lite trevligt ut, så vi chansar och åker dit. Ta andra avfarten. Ser vi hur det ser ut. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me. Nu har vi varit inne på ett ställe där man säljer närodlade prylar här bredvid. Och de gjorde allt möjligt där. Det var glass och korv och potatis och yoghurt och allt möjligt. Ägg och både det ena och Bönderna går andra. här på sidan. Ja just det, djuren gick på baksidan gården här. Så vi köpte korvar. 4 grillkorvar. Jag tror att de var lite starkare de korvarna. Scharf stod det, det betyder väl skarpt. Skarp korv. Det måste väl betyda att det är lite smak. Hoppas jag i alla fall. Och så drack vi lite kaffe och tog en macka samtidigt. Så det blev som ett litet raststopp här. Nu regnar det. Det står på skylten där. Versorgen, unser Land, mitt regionala produkter. Och vi är i Baden-Württemberg. Baden-Württemberg. Ja. Och det har börjat regna och blåsa så in i helsike. Nu ska vi ut här också, det är så trafikerat. Nej, jag tror Men inte nu att har det vi var farligt. tur. Sväng vänster, sen kör in i Nu är det rondellen. klart. Ja. Nu var det rosa. Ta andra avfarten i rondellen. Fan vad det regnar. Rosa. Det var ett sånt ställe de kunde haft en liten ställplats där. Ja. För 5-6 bilar fanns det i alla fall plats till. Baksidan. Och så kunde de ha haft en liten grillplats åt dem. Så kunde man köpa korv där inne. Och grilla direkt, ja. Ja, fan vad käckt det var. Dedikerade platser för Ja, så fattar jag det. husbil. Nej, inte här. Jo, Nej. Nej, det här är så. Sväng höger. nej, det var inte så. Ja, det stod buss efter mig. Här står det. En husbilsskylt. Ja, det är det. Det är väl de platserna då. Det är tomt. Och där är det också. Ja, jädrar. Du kan ta vilken du vill då. De här var ju långa. Får vi nästan köra upp. För de lutar ju ner. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Jugendhaus. De har ju Ja, vad De har konstigt. ju ställt sig konstigt, va? Eller? Mm. De är ju borttagna de platserna. De har ju ritat för dem. Nu kom den. Nu regnar det ju igen. Började regna. Det blev precis uppehåll och så tänkte vi då ska vi gå ut och kolla lite hur det ser ut här. Där står Frankelito där bakom. Och här rinner en älv. Ja. Dock är det inte så mysigt idag med tanke på att det regnar och är kallt. Det är inte mer än 10 plusgrader och regna. Kan du gå här? Vad äckligt. Det är äckligt att gå där på. Ja, men jag har inte haft regn på länge alltså. Nu... Men man känner ju hur tråkigt det är när det regnar. Åh, vad tråkigt. Det här verkar vara en vattenfall av någon slag här. Det var en liten fördämning. Det är som en strand där. Hallå Alice! Hallå Alice!
Det är en del sådana här korsvikeshus och gammal bebyggelse. Och där ligger en sushi-bar med härlig uteterrass på sommaren där. Kom faktiskt solen här. Vi har åkt förbi i alla fall en by förut innan vi kom hit. Och där var det fullt med storkar på hustaken. De hade sina byggt bo. Det var flera stycken par som hade byggt bo på hustaken. Och det verkar som det är mycket storkar här runt omkring. Och här har man till och med liksom anammat storkarna så att de har fått plats som statyer här. Här ligger ett bageri. Kolla här hänger husen lite snett och vint. Det påminner om Mosel lite grann byggnaderna där. Det är lite blandat. Ja. Vi sitter hemma idag för att... Det var en glasseria också. Det är svinkallt i alla fall. Det är en sak som är säker. Det är riktigt kallt. Vi är på ganska så hög höjd. Det är på över 600 meters höjd hela regionen om man säger så. Vad heter det? Württemberg. Så det är jättehögt upp. Kan ju vara det också som gör att det blir lite kyligare här. Snöa. Helt sjukt. Jag ska vara tunnhår och börja snöska. Här är dörren öppen och det har börjat snöa ute. Alltså det är ju sjukt. Det är ändå 4-5 plus vet du, men det började snöa. Fan, jag trodde det var över. Tulpanerna är på väg upp i buskagen runt omkring här. Det är fan inte mysigt. Det är ju helt sjukt ju. Det snöar rejält alltså. Det är ju för fan vitt. Det är helt vitt här uppe. Ska vi stänga här nu eller? Jag såg någon soptunna någonstans men jag vet inte fan var. Jag ska slänga soporna tänkte jag. Ja, vi är klara med den här stan. Vinterstan kallar vi den. Det här hade inte vi koll på att det skulle börja snöa så här. Men nu snöar det bra alltså. Nu snöar det jävligt bra. Det var en nisse här och knackade på bilen förut och det har vi läst om att det är en snubbe som cyklar här och så knackar han på husbilarna och så vill han ha pengar. Han var faktiskt i morse hos oss. Det var skönt att han inte kom i natt för han brukar komma på nätterna har de skrivit. Eller tidigt på morgonen men nu var han här klockan 10 eller 11 eller något. Så det var skönt att slippa det. Eller jag slippa, vi öppnar inte dörren. Hundarna börjar skälla som fan och så cyklar han härifrån. Det blir vara ett fräckt faktiskt. Men snöar det igen? Fan vad jobbigt. Ja, vi är på väg till en... 400 meter. Munderkingen. Vänster där vägen delar sig. Fint i huset då. Det är också på korset. På väg till en gratis ställplats. I Munderkingen. Vi har åkt 1,5 mil. Det är långa sträckor. Jag kollar i alla fall. Det är inte säkert att vi stannar. Håll till vänster och fortsätt på Brungenbergstrasse. Det kostar dieseln 2,23. 700 meter, sväng höger. LPG hade de där. Ja, 10,59. det kanske är bra. Om 600 meter, Ta och sväng toppa upp höger till lite. Martstallerstrasse. Det kan vi göra när vi åker om vi stannar här. Martstallerstrasse. Munderkingen. Freitag. Det var inte så litet. Jag tror det var en pyttelitet ställe. Nej, det var inte inne i parken. Jag trodde man stod här. Nej. Det är en liten parkering. Det var bara 2 eller 3 Destinationen ligger stycken. till vänster. Oj, Shit. Det var tunna grenar. Ladda. Du har ankommit till destinationen på vänster sida. Det är 3 platser. Den platsen var ju speciell. Då ska man köra in så då alltså. Det finns inget vatten där, ser du. Jo, Nej, det är avstängt. du ser väl en stor jävla skylt. Nej, det är avstängt. Ja, ska vi ta här då, eller? Ja, vi kan tänka lite.
Jag sitter med, vad heter det, Park for Night här på plattan och vi har ungefär 15 mil till återförsäljare dit vi ska, där vi köpte bilen då. Vi ska träffa dem på måndag och det är torsdag idag. Så vi har torsdag, fredag, lördag, söndag och så på måndag morgon, så tidigt på måndag morgon ska vi vara och lämna bilen, 7:00 på morgonen. Och nu snöar det för fullt ute dessutom. Och så ska vi ju avverka de 15 milen på något sätt. Antingen står man på ett ställe och så drar vi på söndag till den lilla byn där dit vi ska och så står vi där till på måndag morgon. Tack älskling. Eller så tar man liksom en natt på flera ställen. Men det ska ju vara någonting som är lite kul också, känner jag. Här finns det 2 sådana här gratisplatser i den här staden. Precis som den här finns en till lite längre bort. Ja, det är helt sjukt alltså. Jag vet inte om det syns i kameran, men det snöar så in i bomben. Ett jädra snöväder. Det andra stället här tror jag ligger lite mer öppet. På ett öppet fält. Ja, det ser så ut. Det vet jag inte om det är bättre i och för sig, men... Här är det lite soligare. Och en mobilställplats. Det verkar vara en gångväg där på sidan. Två schweizare. Ja, vi får tänka lite. Vi är på så många platser nu så vi liksom blir yriga, men vi blir lite bortskämda också. Det är plats hela vägen bort så nu. Det är 3 stolpar med el på. Så nu... jädrar. Tappar jag nycklarna. Nu har vi varit och kollat på 2 olika ställplatser. Och ingen följer smaken riktigt. Vi har lite vatten så vi behöver faktiskt ha vatten. Så det är lite därför också. Så vi ska åka vidare och se om vi hittar vatten på ett ställe längre fram. Och sen har vi hittat en parkering. Och om det stämmer eller inte, det vet jag inte. Men på Park for Night så står det att parkeringen är gratis. Och det finns el som är gratis också. Och är det möjligt? Ja, det märker vi om en stund. Det vore ju fantastiskt om man fick gratis parkering och gratis el. Då står vi där på nätter, kan jag tänka mig. Men vi får se vad verkligheten visar. Så dit ska vi åka nu, men först ska vi stanna på ett ställe och se om vi får ta på vatten. Och nu har vi varit på Lidl en gång till. För vi sa det att nu är det söndag snart igen och då ska vi fan inte stå tomma. Då brukar vi leta efter affärer. Ja, vi har haft en förmåga att missa att det blir söndag och så saknar vi lite grejer så. Men nu har vi så vi klarar oss till måndag, tisdag. Hon måste ju ha luftballong. Det blir sån här nostalgikonsert. Det hade varit skoj att se det. Mm. Ja, så blir det en Titta vilka fina stora flingor vi har fått nu. Ja? Så fantastiskt. Det var verkligen vad jag ville ha. Oj, det var därför det var snö på bilen vi mötte. Skojar du? Den är vitt på backen nu. 5 plusgrader. Vi ska... Ja, Ejhingen är det vi ska till. Sväng höger. Men fan, kan du veva lite fortare? Det är ju så att det lägger sig. Det är som brant uppförsbacke. Det börjar bli slask på vägen. Det är ju helt sjukt. Det är ju inte riktigt vad man hade trott alltså. Ha? Nej. Ja, bilderna får tala för sig själv. Kolla påsklinjerna vid sidan och så snö. Sväng höger till Winkelhoferstraße. Det var inte lite här. Nej. Här, sväng höger säger han ju. Varför lyssnar du inte? Är det Förlåt. Om du inte lyssnar. Det kändes som en sån liten väg älskling. Ja, men det
lär väl höra vad hon säger. Var detta en ställplats eller bara någonstans som man kunde Det tanka? är en stor jävla parkering som är en Sväng ställplats höger till. till Fischersteige. Sedan är destinationen till höger. Det är ju tur att det är lite för varmt för att snön ska lägga sig. Nu är det bara 3 grader. Jävlar vad bilar det var eller? Destinationen ligger till höger. Där framme. Ingången så måste väl vatten och där finnas någonstans där. Där är det vatten och grejer. Bra fram. Vi gick bara att tömma med slang stod det. Men det kanske går att fylla i alla fall. Jag ser backar upp där. Det är inte så rolig plats egentligen. Det var väldigt mycket bilar, det var förvånande. Så det var ju jättekäckt. Det här gick att tömma och det gick att fylla vatten. Det finns ström här också för de som står här. Så det är en fullservice ställplats. Väldigt många bilar här. Man får inte stå med husvagn av någon anledning. Men jag såg att det var en ravin ner här så man ser ut över vidderna långt bak igenom. Så det är kanske därför folk står här. Och vi är i Hängen. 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 Jag vet inte om man uttalar e. Vi ska till Erbach. Under Donau. Erbach under Donau. Var det va? Har vi då 14 kilometer. Det är långa sträckor. Men det blir ju totalt 3 mil idag då. Oj, och det har tagit tid. Ja, det har tagit jättelång tid. Men vi har ju kollat in tre ställplatser har vi kollat. Det här var ju den tredje. Nu har vi 80 liter vatten med oss. Ja. 75 i alla fall. Vi har snö på bilen också. Vi ska till höger här. Jaha. Det var bra att vi var här uppe då. Kolla vad fint väder det var nu. Ja. Och så är det vitt på åkrarna där borta. Ja, det är lite skillnad mot för 15 minuter sedan. Torra vägar och klar sikt. Nu ska vi se, det här är lite intressant för att när det är gratis allting, till och med el, då kan man ju tänka sig att folk som bor runt omkring här och en bra bit bort känner väl Om till det 600 stället. meter, sväng höger. Så det kanske inte finns några lediga platser. Är det den parkeringen där? Där står det en husbil. En Morelo. Von bilställplats, 100 meter står det på en skylt där. Här står en stor lastbil i vägen. Det finns en lekpark om du vill leka lite senare. Ja, det vill jag. Ja, det vill Vi har sol och grejer nu, vet du. Ja. Sida. Det får man gärna vara glad för. Ja. 50 meter. Kommer vi inte in här på grund av honom? Nej. Jo, det Nej. måste jag väl göra. Eller? Tack. Behöver inte köra ner leran nu. Håller han på och Fixat till dränerar? en trädgård. Ja, de har nog dränerat eller något. Det var en fin allé. Sportshall. 2 bilar är det. En Kartago och en Morelo. En sopetunna. Där är elskåp tror jag. Tror du det? Han har en sladdutdragen. Ja. Backa eller köra? Nej, du får det nog lutar köra. att köra. för- Ja. Och det blir ändå rätt. Istället för elskåpet då. Ja. Han har dragit en sladd också, ser jag. Ja, det lutar bakåt Men lite. inte mycket eller? Mm. Det är bättre att... Nej, det är inte mycket. Han är ju inom sträckorna. Ja, det är han, men Nej, han är men inte det på är bättre det mitten. när vi ska sova. Vi kollar här. Det här var ju rätt käckt faktiskt. Man kan åka runt och leta ställplatser och parkeringar och känna att jag vet inte. Men det här tycker jag var... Här är inga stora vägar alldeles intill. Och så är det lite fotbollsplaner och här kan man promenera med hundarna och sådär. Här är en friidrottsarena på andra sidan. Jag tror inte att det blir mycket folk på dem. Här är ett skåp. Har vi tur nu finns det ett uttag till oss där. Så gör man. Och jädrar, det var ju många uttag här. 6 stycken. Gratis, förstår ni eller? Det är helt sjukt. Undrar hur många ampere det är på.
Så får vi göra. Och så sätter vi den på 1 tror jag. Lite jobbigt med en hand bara. Så. Nummer 1. Och dra lite min kabel. Det är helt sjukt vad det snöar. Igen. Men nu kom det faktiskt ändå tumma soporna. Det var bra för den soptunnan var full. Här ska vi stå några dagar. Kommer vi att fylla den då, menar du? Ja. Du måste bara äta. Stod en Cartago Highliner bredvid oss nu. Det har inte jag sett förut. Så det måste vi googla. Det blir nästa bil. Det var skitfräck Cartago Highliner. Nu ska vi ha kaffe. Vad sa du? Baden-Württemberg? Det är det distriktet vi är. Det är ett eget valdistrikt, tror jag. Det gör ingenting att det snöar, för vi har tom soptunna utanför. Ja. Idag har det kommit nya avsnitt av där vi spelar lite så här romantiskt. Vill du ha en sked? Nej. Det först vet du. Där. Nej. Där du då har på tallriken, vad det nu kan vara, tänker hon. Det är väldigt gott. Nu har Carola fixat in en fin tallrik hem och jag har redan smakat på den för att liksom kunna berätta för er att den här korven vi köpte på det här bondgården, jädrar vad stark den var. Åh, vad den brände. Smakar väldigt mycket rökt. Ja, det gjorde den. Men det är gott med rökt. Men till den här Perlenbacher Gold så tror jag det blir perfekt. Till potatissalladen är det bra. Det är mildare i det. Vad god. Ja, spännande. God morgon alla goda följare. Alltså jag har märkt att det är mycket lättare vankas det krispig anka. Det är lite lustigt när vi kommer gående här så är det någon som har inhandlat en Together. Herregud vad kajerna låter. Good evening, ladies and gentlemen. I thank you for being here in all of your splendor, rebels and change makers. Welcome to this timeline.